Hej och välkommen till denna andakt. Jag befinner mig mitt i Vegastaden och förmodligen den nyaste stadsdelen i vårt pastorat. Och ni kan se bakgrunden, de här fina husen, varvat med natur. Och ni ser kanske också en lyftkran i bakgrunden, det byggs ju fortfarande, det växer. Och det här är den sista andakten för den här gången när det gäller våra digitala andakter. För snart så sätter vi igång med gudstjänster på söndagar. Vi får se till hösten om vi återkommer med de här digitala andakterna som ett komplement. Men här står jag mitt i Vegabyn, Vegastaden, på det här lilla berget och ska tala om vårt dop, som är temat på denna söndag. Och Vega, om man tänker på det ordet, är ju, dels kan det vara en stjärna som heter Vega. Men här är ju många gator som har namngetts utifrån Vega-expeditionen. Det var ju en expedition, man skulle passera ett passage längst upp i norr. Och Vega är ju en båt. Och av en händelse så är dagens gammaltestamentliga text handlar om Noaks ark. Hur mänskligheten och skapelsen räddas genom att gå in i arken. Denna båt som klarar av översvämningen. Och kyrkan brukar vi också benämna som ett skepp. Kyrkorummet, vi kallar det för mittskepp, sidoskepp. Båten. Och kyrkan döps vi ju in i. Att få tillhöra kyrkan. Att få vara en del i det stora. I den stora gemenskapen. Att få ha en tillhörighet. Och vårt dop denna söndag är ju en påminnelse om Guds nåd. Guds stora kärlek. Som tilltalar oss vid namn. Älskad, sedd. Och bekräftad. Amen. Låt oss be. Livets Gud, tack för att du genom dopet förenar oss med Kristus i hans död och uppståndelse. Hjälp oss att dag för dag leva i vårt dop och mogna i vår tro. I Jesu namn. Amen. Vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.